Jag känner att jag är väldigt stolt faktiskt att så småningom har jag kunnat bygga upp det här lilla företaget. Och det är som glädjer mig mest, det är att jag kan ge också arbete till andra som har haft svårt att komma in i samhället. Jag är stolt varje dag jag går till jobbet. Varenda morgon jag vaknar och får gå till jobbet. Ett jobb som jag på något sätt själv kan påverka och bygga upp. Det är det som är skärmen och det som, med företagande, det som driver mig. Man blir stolt när man känner att det växer, det fungerar, det man har tänkt sig och man når de mål som man sätter upp. Just vår idé också, att det är lite annorlunda för att vi hjälper andra. Jag är väldigt stolt över att vi gör. Småföretagen är ju, om vi pratar om att ta någon sorts socialt ansvar, så visar det sig det att vi är de som behåller vår arbetskraft. Jag skickar ju inte hem någon när det är en tillfällig svacka. Vi är rädda om de vi har lyckats få tag på eftersom vi har noga valt ut de personer som vi anställer. Jag månar om ett antal arbetstillfällen och det är, tycker jag, ett stort ansvar och då ska jag vara stolt över det. Att vi har lyckats sälja ett armband vart vi är stolt över. Vi var inte säkra på att folk skulle köpa. Och sen när vi även har fått sponsorer utöver det är vi väldigt stolta över också. De är nöjda för att de får den resultat de vill. Och det är jag väldigt nöjd och är stolt över mina anställda för att det är de som gör arbetet. Jag gör bara kontakter.